Har du någon gång bestämt dig för att göra någonting, typ gå till gymmet, gå fram till en person och börja prata med, göra ett säljsamtal eller någonting annat, och precis när du tänkte att du skulle göra det så har du bromsat dig själv och så har du struntat i det? Det här är ju viktigt, för det här gör ju människor hela tiden, eller hur? Och jag har gjort det massor med gånger. Och det som händer, det är ju att vi slår emot komfortzonen. Och när vi slår emot väggen till komfortzonen och sen så bryter vi inte igenom den, det som händer, det är ju att vi minskar lite grann och vi krymper som personer. Och det här har du säkert varit med om flera gånger, där du också har gjort tvärtom. Så du istället gjort grejen som du tänkte att du skulle göra, så var det lite läskigt, och sen ändå så gjorde du det, och så växte du som person, eller hur? Och det är det här vi ska prata om lite grann. Hur blir jag en person som konsekvent går utanför min komfortzon? Vi skriver på engelska comfort zone. Om det här är våran komfortzon. Och sen så tänker vi så här, okej, men här ute då. Det är att gå upp extra tidigt på morgonen och gå och träna. Eller att gå fram och prata med den här personen på festen. Eller våga ringa de här extra säljsamtalen. Eller vad det nu är för någonting. Så blir ju problemet blir ju då att om du inte gör den här grejen. Då istället så krymper ju den här komfortzonen steg för steg, steg för steg. Fint. Den till och med gnäller när vi krymper komfortzonen. Det här är ju en utmaning då, eftersom lycka, det kommer från utveckling. Och det kommer ifrån att gå utanför det trygga. Men om vi då hela tiden begränsar oss i det och inte går utanför komfortzonen, ja, då mår vi sämre helt enkelt. Hur kan jag då göra istället? Vad ska jag göra för att det inte ska se ut så här, utan att det stället ska se ut? Nu får vi se här. Vi sitter ju på ett ställe som heter Helio här på 17:e våningen här i Hötorgsskalan. Det är ett väldigt bra lösenord här. Top secret är lösenordet. Du vill ju istället att det hela tiden ska se ut så här, eller hur? Att den här komfortzonen, den växer. Steg för steg så växer den. Och så växer den. Och så växer den. Det som händer då när människor säger så här, okej, men du är så orädd. Ja, men för de flesta människor, de är ju inte orädda, men de kanske är modiga. Och när de har varit modiga under en längre tid, då uppfattas de som orädda, eftersom det som de gör numera är innanför komfortzonen. Sättet som jag har jobbat med det här, för jag har alltid haft en tight komfortzon, det var ju jobbigt för mig att göra sådana saker, det är att jag har gjort tre grejer. Den första grejen är att jag har skapat vanor som jag gör varje dag för att träna på att gå utanför min komfortzon. Och då har jag en liten grej som är ett väldigt praktiskt tips som du kan använda. Och det är att när du träffar servicepersonal, till exempel det är någon på ICA eller någon på en restaurang, en servitör eller servitris på en restaurang, så säger du bara så här, hur är läget? Eller hur mår du då? När du gör den här extra lilla grejen så känner du, åh, men ska jag fråga om det? Ja, för det du kommer att märka, vilket ju är lite tråkigt kopplat till vårt samhälle, det är ju det att de flesta, de reagerar inte ens. Eftersom de är så ovana att människor frågar, hur mår du eller hur är läget? Ibland så händer det ju så att de här personerna, de säger så här, ja, men fan, det är utmärkt. Och ibland så blir det istället så att de säger, ah, jag är lite trött, det ska bli skönt att sluta. Och så kan du ha en liten konversation kring det här, och helt plötsligt så har du bidragit med mycket värde i deras liv. Men det du också har gjort för dig själv, det är ju att du har jobbat med att träna upp din komfortzon. Så det första av de här tipsen, det är att bygga in en daglig rutin. Och det som jag gör är det där då. Men du kan ju göra andra saker också. Den andra grejen, det är ju att sätta och skapa ett system för att ta ansvar. För jättemånga år sedan så var jag medlem i en mansgrupp. Den här mansgruppen, den träffades då, tror det var en gång varannan vecka. Eller om det var varje, det var nog varje onsdag träffades vi. Och så pratar vi om relationer och om attraktion och andra saker. Då fick jag en uppgift då. Det var att jag skulle gå fram till, och jag tyckte vid den tidpunkten så var det jättejobbigt för mig. Jag skulle gå fram till tre stycken tjejer och fråga dem om de ville gå på dejt med mig. Det var uppgiften. Så då åkte jag ut till Kista Galleria och sen så satt jag 1,5 timme i bilen.
Så tyckte jag det var så läskigt där. Så att jag satt i bilen så åkte jag tillbaka igen efter en och en halv timme och så gjorde jag inte det här. Men det som då hände, det var det att min kompis Peter då, som var i den här gruppen också. Han sa, Johan, det här är inte acceptabelt. Du har fått den här uppgiften och du ska göra den här uppgiften. Och då helt plötsligt sen så åkte han med mig till, och jag kommer ihåg det här som det var igår va, även fast det var ju väldigt, väldigt länge sedan. Så åkte vi till Åhléns på Östermalmstorg och sen så pekade han bara, gå fram till henne. Jag bara, nej men inte hon. Nu går du fram och så frågar du henne. Och jag gick fram och jag började ju stamma och det var ju katastrofdåligt. Vad tror du hon sa då? Hon sa, jag har pojkvän. Det var klart att hon sa det. Det kanske hon hade eller så hade hon inte det. Men hur som helst så ville hon inte ha mig som pojkvän. Det var en sak som var säkert. Då gjorde ju det att jag gjorde uppgiften. Och då var det lite lättare nästa gång. Och lite lättare nästa gång. Den tredje delen i det här, det är ju som min gamla mentor Keith, han sa. Johan, självförtroende. Eller han sa ju det här på engelska då, naturligtvis eftersom han är från Texas. Då säger han, Johan, confidence is like tying your shoes. What? What did you think when you last tied your shoes? Nothing. That's it. Det betyder ju det här perspektivet, det tredje tipset här. Det handlar om att du har tillräckligt med kunskap, råd och mentorskap så att du vet vad du ska göra helt enkelt. Så att det inte är ett svart hål vad du ska göra. För att du vet ju exakt hur du ska knyta skorna. Eller jag har inte riktigt kunnat knyta mina skor här. De är inte helt knutna då. Men för de flesta människor lyckas ju knyta skorna. Eftersom de vet hur de ska göra. Så du behöver ju veta vad du ska göra. Sen se till att du har ett system för att ta ansvar och varje dag hela tiden gå utanför din komfortzon. Och jag vet att Robert kanske redan nu har klippt in lite klippbilder från en föreläsning som jag gjorde nyligen där det var, tror jag, närmare 700 personer i publiken. För mig, även fast jag har gjort många sådana här föreläsningar, så är det alltid nervöst. Alltid, alltid, alltid. Och det enda vägen av att det ska bli lite mindre nervöst, det är ju att göra det igen. Och sätta mig framför de situationerna som gör att det som förut var utanför min komfortzon, när den expanderar, sen blir en del av min komfortzon. Och när det blir så för dig så kommer du mer och mer uppfattas som orädd. Istället för det du faktiskt är, vilket är modig. Tack för att du har tittat på den här videon. Och om du inte redan har gjort det, se till att du klickar i den här like-knappen och prenumererar på kanalen och skriver en kommentar. Jag och Robert, vi jobbar hårt med den här kanalen och våra sociala medier för att bidra med mycket värde. Och att du ser till att du likar, kommenterar, prenumererar och skapar räckvidd så att fler bra människor kan få se det här innehållet. Det betyder väldigt mycket för oss helt enkelt. Vi ses!